Vill du veta mer om denna andra genomgång om hjärnan kan du läsa i biologiboken på sidan 261-263 och 266-267. Forskning har visat att hjärnans totala aktivitet är ganska konstant, vare sig man tänker intensivt, bara slappar eller sover. Hjärnan är alltid igång. När du gör speciella saker kan vissa delar av hjärnan vara mer aktiva. När du läser en text är vissa språkområden i vänster hjärnhalva mer aktiva. När du löser en matteuppgift är andra delar aktiva. Och om du spelar basket är ytterligare andra områden aktiva. Även när du inte sover kan du känna dig mer eller mindre vaken. Om du lyssnar på något som inte intresserar dig så känner du dig tröttare. Men du vaknar snabbt om en geting surrar i din nacke. Du kommer att sova nästan en tredjedel av livet. Det finns två huvudtyper av sömn. En som är mer ytlig och en som är mer djup. Den ytliga sömnen kallas också för REM-sömn. Och det står för Rapid Eye Movement, snabb ögonrörelse. Och det är de perioder i sömnen då man vanligtvis drömmer. Under denna sömn så rör sig ögonen snabbt och hjärnans nervceller är lika aktiva som när man är vaken. Denna sömn är den lättaste sömnen och de som växer under en sån period känner sig vanligtvis pigga. Denna sömnen förekommer vanligtvis 4 eller 5 gånger per natt. Perioderna är ganska korta i början av natten och längre mot slutet. Hjärnan blir mer och mer aktiv för varje sömnperiod. Och i de sista perioderna är den mer aktiv än under större delen av den vakna dagen. REM-sömnen är viktig för den mentala hälsan eftersom man då bearbetar vad som hänt under dagen. I djupsömnen eller NREM-sömnen, som står för Non-Rapid Eye Movement, har forskare länge trott att man inte drömmer. Men det är fel. Djupsömnens drömmar är dock något mer statiska än REM-sömnen. Det rör sig snarare om situationer än om berättelser. Under djupsömnen tar kroppen igen sig fysiskt och det är väldigt viktigt för immunförsvaret att kroppen får sin djupsömn, annars så blir man lätt mottaglig för sjukdomar. Det är under djupsömnen som det mesta av det centrala nervsystemets återhämtning sker. På bilderna så ser du hjärnans aktivitet under NREM-sömnen och under REM-sömnen. De röda fälten visar att det är väldigt hög aktivitet på nervcellerna och de blå att det är väldigt låg aktivitet. Och då ser du alltså att aktiviteten hos hjärncellerna är mycket högre under REM-sömnen. Sömnens exakta uppgift är inte helt känd, men brist på sömn visar att sömnen är livsviktig. Vid sömnbrist försämras både tanke- och koncentrationsförmågan. Och för den som regelbundet sover för lite så ökar risken att få diabetes, högt blodtryck och hjärtsjukdomar. Sömnbehovet är särskilt stort hos tonåringar och det beror på att de växer. Tonåringar behöver därför sova minst 8 timmar varje dygn. Det finns olika typer av minne. Rörelseminnet används när du lär dig att cykla eller skriva. Insiktsminnet består av jämförelser och värderingar av händelser du är med om i ditt liv. En fotbollsspelare som ska avgöra om han ska passa, skjuta eller dribbla, han använder sitt insiktsminne. Minnet kan också delas in i korttidsminnet, närminnet och långtidsminnet. Korttidsminnet varar upp till 10 sekunder och det är med detta som du till exempel minns ett telefonnummer du strax ska slå. Närminnet fungerar från några minuter till flera dagar och långtidsminnet består under många år, kanske hela livet. Hjärnan fungerar som en sil som filtrerar bort 90-99% av allt man minns under en dag. Och tur är väl det, för tänk bara så otroligt jobbigt det skulle vara att minnas precis allt från alla dagar. Vad är det då som gör att man minns vissa saker men glömmer andra? Jo, om något är förknippat med starka känslor är det mycket större chans att man minns det. Det är därför du kanske kommer ihåg detaljer från din allra första skoldag men inte från en skoldag en vecka tillbaka i tiden. Eller att dina föräldrar säkert kan svara på precis vad de gjorde när de fick höra att våran statsminister Olof Palme blivit mördad. Men man minns också något om man ständigt blir påmind om det. Detta är vad som händer när vi bombarderas med samma hitlåt varje dag i radion. Vi kan helt enkelt inte låta bli att minnas den där irriterande refrängen. Det är också detta som händer när man repeterar det man gjort på lektionen genom att läsa i boken eller titta på ett filmklipp precis som det här. Om du övar intensivt på något svårt, till exempel att lösa en viss sorts matteuppgift, spela fiol eller en rörelse i karate, så blir du så småningom bättre. Du märker att du kan utföra samma sak men med en mindre ansträngning. Forskning har också visat att den som tränat på något inte behöver använda lika stor del av hjärnan som den som inte har tränat.
Alla människor kan förbättra sitt minne med träning och genom att använda speciella minnestekniker. Men ett fåtal människor, så kallade savanter, har hjärnor som kan minnas precis allt. Typiskt för savanterna är att de har en mycket hög förmåga men inom ett begränsat område. De kan ta in, lagra och sen ta fram hur mycket information som helst. Detta beror på att den ena hjärnhalvan är skadad och då kompenserar den andra hjärnhalvan detta genom att utvecklas oerhört mycket. Typiskt för savanter är också att de fokuserar på detaljer istället för på helheter. Vanliga hjärnor kan sortera bort onödig information, men hos savanter så sparas all information som kommer in, och det är detta som gör att de har svårt att klara sig i vardagslivet. En savant har nämligen trots sin höga förmåga inom ett visst område oftast också en funktionsnedsättning som gör att man har stora svårigheter i kommunikationen och det sociala samspelet med andra människor. Det är det här som kännetecknar en autistisk person. En av de mest kända savanterna var Kim Peek, som du ser på bilden. Och han hade en otrolig minnesförmåga men också funktionsnedsättningar. Han kunde till exempel inte klä på sig själv. Och det beror på att hans hjärna saknade hjärnbalken, så hans båda hjärnhalvor kunde inte samarbeta. Men han hade en otrolig minnesförmåga och alla böcker han hade läst, och det var ungefär 12 000 böcker, de kunde han utantill. Och han kunde svara rätt på en otrolig mängd faktafrågor inom väldigt många områden. Han läste höger och vänster sida samtidigt i en bok och behövde bara ungefär 8 sekunder för att all text på bokuppslaget skulle fastna i minnet. En annan känd savant är Stephen Wiltshire, som har ett otroligt synminne. Han kan åka i helikopter över en stad och genom att bara titta så kan han minnas allt och sen rita ner exakt i detalj det han har sett. Nadja var en 3-årig savant, en flicka som hade en otrolig förmåga att rita detaljrika hästar. Hästarna på bilden är ritade av en normal 4-åring. Och de är typiska då att de har ritat en kropp, huvud, ögon, ben och svans. Men de kommer inte ihåg detaljer, men det kunde Nadja. Det här är en häst och en ryttare som Nadja ritade när hon var 3 år gammal. Vid huvudvärk så är det faktiskt inte själva hjärnan som värker. Hjärnan kan nämligen inte känna smärta. Det kan istället bero på utvidgade blodkärl i eller utanpå kraniet, spända muskler i nacken eller ansiktet, trötthet och brist på sömn, förkylning, influensaallergier eller förgiftning av till exempel alkohol. Migrän är en speciell typ av svår spänningshuvudvärk som är kombinerad med ett illamående, och den kan utlösas av stress, viss föda och dryck och kvinnligt könshormon. När man svimmar så förlorar man medvetandet en kort tid, och det beror på att hjärnan inte får tillräckligt med syre, till exempel beroende på lågt blodtryck eller en svår blödning. Man faller då ner på marken, vilket leder till att blodet kan lättare ta sig till hjärnan och hjärnan får sitt syre. Därför ska en person som svimmat inte resa sig upp för snabbt. Stroke är ett samlingsbegrepp för hjärnblödning och hjärninfarkt. En hjärnblödning innebär att ett blodkärl i hjärnan går sönder, och den risken ökar med tilltagande ålder. En hjärninfarkt beror på en blodpropp i hjärnans blodkärl, och det leder till att den delen av hjärnan blir utan blod och dör. Stroke kan orsaka förlamning och i värsta fall leda till döden. CP-skada, CP står för cerebral pares, är skador som finns i stora hjärnan. De uppkommer oftast under fostertiden eller födseln. Det innebär att man får kramper i musklerna som då kan leda till en typisk förlamning, och i vissa fall så kan här skadorna hindra utvecklingen av hjärnan. Hjärnhinneinflammation beror på virus eller bakterier som angriper hjärnans inre. Huvudvärk, kräkningar och en typisk stelhet i nacken är symptom på detta. Och hjärnhinneinflammation måste behandlas, annars så kan det leda till och med döden. Hjärnskakning innebär att man utsätter huvudet för våld, och det leder till en tillfällig medvetslöshet. Man får ont, man känner sig yr och illamående och har minnesluckor av händelsen när man sen vaknar, och den kan leda till bestående skador. Demens innebär att man på olika sätt får svårt att minnas och att tolka sin omgivning. Den vanligaste typen av demens är Alzheimers sjukdom, då nervcellerna i hjärnan bryts ner i ett eller flera av hjärnans områden. En hjärntumör innebär att man fått någon form av tumörsjukdom i hjärnan. Tumören kan vara antingen godartad eller elakartad, och då kallar man det för cancer.
Vilka möjligheter man har att bli frisk från sjukdomen, det beror främst på vilken typ av tumör man har fått, var den sitter och om den kan opereras bort.